landskapet ändrar sig verkligen här tycker jag. Så här ser det ut utanför Ajaccio. Eller hur man uttalar det. Huvudstaden på Korsika. Ja, det är gröna, vad kallas det? Bergsluttningar? Nej, inga berg. Kullsluttningar, vad heter det? Gröna sluttningar. Och där vi var precis var det röd sten. Röd stenberg. Sedan där massor. Ja, vi tänkte gå in där men vi har så bra vind så vi fortsätter. Jätteskön segling idag. Lite sövande bara. Det ser jättefint ut. Superjakt, superjakt, superjakt. Den heter Venus. Den har 16 knop. Kan vi söka upp sen vem äger Venus? Vem äger Venus? Där har vi de här öarna utanför Ajaccio. Baby, left and I get to take you so baby left. It's a little baby show. Take you so baby left and I get to take you so baby left. It's a little baby show. Take you so baby left and I get to take you so baby left. It's a little baby show. Take you so baby left and I get to Då har vi kärnkraftverket ute igen. Vad ska nu hända, Alf? Tredje gången. Nu har jag provat att göra en packning där med massa olika saker. Nu stelopererar vi det. Nu tar vi epoxy. Epoxyar ihop pojken. Då får vi se vad som händer. Eftersom det läcker. Efter vi har gjort vatten. Skumt. Ja, mycket. Kan jag få sätta mig vid mitt skrivbord snart? Ja. Du får hålla lite koll för den här slangen har förmåga att växa upp med vatten. Du ser den där. Japp. Annars kan du sätta det där. Vad hittar du på nu? Jag har varit på Festa och fått lite epoxy. Och så säger de att det är jättenoga. Det ska vara 100 av den, 55 av den. Och så har du lånat en våg. Men det gungar ju så jävligt så att vågen... Ja, nu står den faktiskt på 0. Ja, jag såg att den går på sig. Ja, titta. Det är för att båtäven gungar. Ja, då får jag ett euro till detta. Ja, det blir nog bra. Ja, okej. Good luck. Jag fick blanda alldeles för mycket. Jag kunde inte ta 10 gram och 5,5 gram. Okej. För den vågen, liksom den... Ja. Den här är ju mer. Okej. Vad kan vi mer göra med epoxy då? Nej, jag är detta. Någon figur. Men det... Ja, jag tror så bra jag kunde. Hur gör du med den här screwdriver nu då? Bara torka av. Jaha, du bara hälla det där. Ska vi fånga det på något sätt? Ja. Ta en tesked eller vad? Men... Jag har tvättat här med aceton innan. Då får vi inte detta tätt nu, då kommer vi inte kunna laga det igen. Så. Tidigare har vi provat med silikon. Är det så? Nej. Motorpackning.
Motorpackning. Flytande motorpackning. Och sen har vi fått med en Sikaflex-variant. Det är det jag tänkte som silikon. Okej. Och nu ska lämna ner där och stelopereras. Vi den här ankringen där det är väldigt blåsigt på eftermiddagarna. Då kommer kitesurfarna ut. Det slår nog inte fel på eftermiddagen. Den mest strandnära supermarketen vi har varit på. Ja. Så det var ju bra. Det är nog den dyraste också. Ja, jourbutik får vi nu kalla det. Ja. Så, ska vi ut i båten igen. Så, över 800 spänn. Det blev 2 middagar, 3 kanske. Lite mjölk. 4 middagar där. Lite mjölk och bröd. Yes. Då jagar vi vidare. Vi var tvungna att handla här för vi ska runt södra spetsen av Korsika och där ser det inte ut till att vara så mycket livsmedelsbutiker. Är de det så är de kanske ännu dyrare än denna. Så, då har vi bestämt oss för att lämna Porto Pollo. Vi tänkte egentligen lämna imorgon. Men det är bra vindar nu och då slipper vi en jättelång sträcka imorgon. Eftersom det ska börja blåsa väldigt mycket från väst och även komma dyningar på 1,5 meter med stor risk att det blir bökigt i de här ankringarna på ostsidan. Så kommer vi att gå över på ostsidan och ligga där när det ska vara jättehöga dyningar. Det är inte skönt att ligga i dem när vinden dör på kvällen. Och när vi vaknade nästa morgon hade vi fått nya grannar i viken. Där ute, på distans från land, där är stenar som sticker upp bara. Då har vi Bonifacio, staden på klipporna.
precis här framme, ja. Ja, här, ja. Just nu är det alldeles stilla. Men vi väntar starka vindar idag. Upp till 16 meter per sekund i byarna. Men nu klockan 7. Det är alldeles lugnt. Vi kommer vara skyddade här ändå. Det kommer inte vara så mycket vågor. Men det kommer inte heller vara så här platt. Men på morgnarna är det nästan alltid så här lugnt. Vinden dör under natten. Men det ska bli mellan 9 och 16 meter per sekund under dagen idag. Tramontana vindar som kommer ner från Leonbukten. Eller Mistral. Så det gäller det att passa på att ta en supptur kanske. Meter per sekund idag. Klockan är 12. Så det hinner ju komma fortfarande. Men än så länge är det behagligt. Vi sitter jättebra här vid klippan. Går ingen nöd på oss. Längre in i viken fanns det en piratbar som vi besökte 2 gånger. De hade enorma och fantastiskt goda piratborgare och goda piratdrinkar. Resten av eftermiddagen tillbringade vi på stranden. En av de få tillfällena som vi verkligen tar en stranddag. Här har vi vattentankningsövning. Kanske inte övning. Flygplanen dyker ner och hämtar vatten i havet.
Viken vi låg ankrade i låg 7,5 kilometer från Bonifacio. Så det var bara att lasta cyklarna på dingarna och ta en cykeltur dit. Bonifacio är den äldsta staden på Korsika. Staden på klippan som den kallas har en vacker hamn och en fjord som ligger skyddad bakom de höga kalkstensklipporna. Vad säger du nu om Korsika då? Jo, Korsika var väl okej. Det var dyrt. Det var dyrt där, ja. Det var det som är stort Mallorca, alltså inte lika. Nej, mer laid back än Mallorca och Balearerna. Mycket natur, mycket skiftande landskap. Röda porfyrberg och vita sandstränder och rymliga sandstränder. Det har inte varit så mycket folk här. Nej, det har inte varit mycket folk på stränderna. Och mycket fina berg. Så nu blir det Sardinien nästa. Lite större. Hej då Korsika. Tack för denna gången. Buongiorno Sardinia. Så har vi Maddalena-öarna på Arbors sida här. Jag ska bara ta mig fram. Oj, det är lite hoppigt. Så här har vi Maddalena-öarna på Sardinien. Skärgården där, naturreservat. Och här har vi Sardinien på stårbåtssida. För att gå in i Maddalena-skärgården så är det en avgift för alla utom simmare. Kanske inte suppare, men jollar som motorbåtar, segelbåtar. Alla får betala. Det är lite stökigt här. Mycket motorbåtar som kör upp sjö. De har så bråttom så. De bara skapar oreda, de här motorbåtarna. Kommer seglet mot mig också. Dåligt med vind och så svallvågor från de här typerna. Ja. Ta in det. Ska vi ta in det? Det är ju lite... Förlåt? Ursäkta. De skulle inte få köra här inne, motorbåtar. Oj.
tycker faktiskt inte motorbåtarna skulle få köra här inne i naturreservat. Det ska vara lugnt och stilla. Man ska bara passera sakta. Som ni. I 2 sekunder innan det kommer någon annan. Vi är optimistiska. Segelbåten där framme ser ut till att ha vind. Vi får inte in förseglet riktigt ännu. Det här var en mycket enklare manöver innan vi satte upp det extra förstaget med fock. För behövde vi inte rulla in hela Genuan när vi skulle slå. Första ankringen i Sardinien. Salina. Vad heter. Och vad har vi där? En fin italienare. Fiesta har redan kommit. Det är jättestort. Men här är nu en del lera. Där ute ligger många miljarder. Det kommer något annat, ser du? Något smått som han jagade.